Kan det vara den gladaste människan på jorden som står just nu? Ja, lite i den bemärkelsen. Jag fällde både en och två tår över mållinjen. Var så? Ja, ja. Det var, du vet, man vill ju få den här första av axeln lite grann. Mm. Och sen så fick jag köra Knight som jag haft sedan han var 3 år. Och varit med och kvalat han och första loppet och hela bunten. Sen så får jag köra han till vinst där. Det var rörande. Och så pappans häst också. Ja, det var också kul. En bonus, absolut. Du har ju spelat hockey på hög nivå, elitserien och så vidare. Går någonting på den, med den karriären att jämföra med det du var med om idag? Ja, för mig är det här som min elitseriedebut. Jag ändå tävlar mot de bästa som är med på den här nivån och så var det med hockeyn också då. Jag får mäta mina krafter mot andra duktiga kuskar och hästar. Och idag hade jag hästen nog till att vinna också. Och du gjorde allt rätt. Jag satt här på platsen och såg sista sväng. Det såg väldigt bra ut 400 kvar. Kändes det så också det också? Ja, det gjorde det faktiskt. Jag fick en fin resa hela vägen. Jag satt där nästan 1000 kvar och såg att han framför mig bara satt och väntade tills jag skulle gå. Så jag förstod att jag skulle få hans rygg sista 800. Sen kom jag han ner i spåret ganska tidigt så fick jag dra det sista 500. Men han kändes stark hela vägen och jag litade på han hela vägen också. Jag visste inte riktigt hur mycket ledan hade kvar. Jag hade inte så mycket koll på han. Men han gick gott skåendes hela vägen. Så att när vi väl kom in på upploppet och han bara lättade på steget lite grann så förstod jag att jag var hemma. Och nästan, den känslan? Den känslan är jävligt fin. Och jag kollade både höger och vänster en, två gånger om det inte kom någon. Så att redan kanske 30 meter innan mål så kom den första tåren faktiskt. Det var lite känslosamt. Det var roligt. Mentor Lugauer, vad tror han säger nu? Han är väl stolt av sin adept. Han hade väl inte förväntat sig någonting annat heller kanske. Så att, du var ju optimistisk på förhand, det ska man ge dig. Ja, han har varit väldigt fin med träning och oftast behövs alltså, inte våra hästar den bemärkelsen ha ett preparerat lopp. Utan de är rätt ordningställda så fort de ska ut och är redo för att tävla mot de bästa. Det är lite orättvist om du skickar ut en sån här häst mot topphästar och så inte han 100% heller. Då är det inte heller färg mot hästen. Så att, jag köper resonemanget att de ska vara fullt i form när de väl kommer ut på banan. Från hockeyproffs till travkusk och den satte rakt upp i krysset. Ja, det kan man säga. Det var krysset och hela tjotafänget. Grattis. Tack så hemskt mycket.